Ja, välkommen till del 8 och näst sista uppdraget i Tropic Thunder. Idag ska vi inleda operation Chokehold. Och Chokehold går ut på att sätta press på San Bolivaro genom att ge oss på deras ekonomi. Och deras ekonomi är i stort sett beroende av oljeexport. Så vi kommer att sänka oljetankers för att få oljetankers redare att tänka efter innan de skickar sina tankers till San Bolivaro igen. Så uppdraget är att flyga till den sjöfartsled som är utmärkt på F10-kartan som vi kommer att kunna titta på här strax. Och sänka alla tanker som är på väg mot San Bolivaro. För de är nämligen tomma. Och Lundberg Oil jobbar på sin miljöprofil och vill inte att det ska bli en massa oljeläckage och sånt. För det vore en katastrof för Lundberg Oils miljöprofil. Så vi ska sänka alla fartyg vi hittar som är på väg mot San Bolivaro i den här sjöfartsleden ska vi sänka. Eller ja, vi sänker så många vi hinner med helt enkelt. Okej, kom ihåg att kolla era bränslestatus och köra utan bränsletankar. Ska jag ju bekräfta att ni kan köra förbi oss. Vi kvitterar Airfix vi kör förbi er. Se också till att er radar står i läge V1. Och det är vredet mellan Lum och Rem ni ska vrida på till radarn visar V1. Linje utav banan. Shooter heading 120. Många radarkontakter. Jag räknar 5 radarkontakter. Bedömt okänd storlek. Vi går in för identifikation och möjligt anfall. Fick 2 träffar på stora fartyget. Shooter fancy. Vi ska gå emot fartyg som Teddy attackerar. Om ni inte får det fartyget sänkt tätt får ni gärna ropa in andra i närheten och hjälpa er så att vi får ett fartyg sänkt och inte bara 4 fartyg skadade liksom. Shooter rapporterar att fartyg... Ja, det kan bli, vi behöver lite backup med det här skeppet. Kan bli. Shooter rapporterar in att fartyg bäring 130 är på väg bort från ön och ej giltigt måltavla. Jag bryter och går mot en grupp med 3 kontakter i närheten av ovannämnda fartyg. Ghost här. Jag får trots nog inte lasta på några robotar på flanken. Shooter har visuellt mindre lastfartyg på väg mot ön. Jag angriper. Ja, det var ju tråkigt. Sorry för att jag fuckade upp det. Du får väl antingen flyga med Akan eller också får du ta... valfri annan kära. Ja,
Ja, jag hoppar in i Porschen. Shooter, hade du koll på var Tätt är någonstans? För de har ju börjat angripa ett mål. Jag tror de inte är så långt ifrån dig. Österut. De är längre bort från mig. De angriper inte samma mål. Tätt här, vi är i kartruta DNR10. Jag har fattat, men jag har redan påbörjat anfall mot mindre lastfartyg på väg mot ön här. Sen verkar det målet. Jag kommer in rakt framifrån den nästa anfall. Tätt är Winchester och återvänder till bas. Missgrid är också Winchester och återvänder till bas. Gingerflight, den är på väg åt samma håll som oss, ungefär 100 grader österut, eller? Ja. Jag har en väldigt bra känsla av att det kan finnas någonting här framme nämligen, så det vore bra att ha lite backup ifall vi missar. Kvillas, vi är på väg just nu kurs 180. 20 går in för andra anfall mot mindre fartyg. Det här var ett fullständigt misslyckande. Jag går in och lägger fler bomber. Skater och Gingerflight, jag har precis fått ett stort fett eko, ungefär 55 miles ja, rakt åt 110 grader ungefär. Bra min position. Gingerflight. Shooter fäller, rakt över.
Winchester har bara orsakat lite vattnet med explosioner. Jag återvänder till bas på omladdning. Jag ändrade kurs till 115 ungefär. Ja, copy. Jag går in mot ditt mål. Jag tror inte det där var mitt mål. Ni anfaller en stor större tank. Jag gick på en liten. Jag har två ekon med ungefär 10 miles separation. Närmaste ekot är 45 miles bort. Ja, Sonica, jag tar luftvärn från ett fartyg, min position. När jag laddar om bomber, då ska jag inte välja fallskärmsbomber, utan jag visste inte att det var de jag hade laddade. Så att försöka gå in och dykbomba med sådana var ju värdelöst. Biscuit, behöver ni hjälp? I sådana fall ligger jag i läge att komma in och understödja er. Ja, shit, vi får komma in. Det är 2 F5-mål. Nej, F5. Jag fattar att shooter går med högsta fart mot det hos dem. Jag såg Ghost här bakom sig också. Jag kollar på den här fan för mig, men jag har släppt alla kontakt på F5. Vi är nu Shigari. Vi har sett 2 ark i första skeppet. Det är bra. Skater här har 4 bomber kvar han ska fälla. Och sen så är hon... Kör du från Sonic? Ja, jag har kontakt. Kör du upptagen? Anfall efter eget huvud. Kom in. Kör jag har båda 2 bakom dig. Ja, jag hjälpte dig en F5. Vänta, jag får göra en F5. Fox 2. Flash. Okej, då är den kvar. Snyggt, då är en kvar, ja. Bakom mig skjuter, tror jag. Jag har inte mitt fält. Han följer efter som går upp på boxen. Klockan 6 ungefär. Jag har inte mitt fält, jag går mot limitad. Om ni kan plocka bort honom från mig så är det desto bättre. Jag tror att han är med där. Du har 2 tallys rakt fram. En. Yes, jag har F5-an. Jag har F5-an. Någon skjuter på honom. Sätt här. Jag gör fulingen och försöker göra en take-off från taxibanan. Var försiktig när du gör det, bussen bara. Jag har F5-an rakt framför mig. Jag har F5-an rakt framför mig. Jag går för ett skott. Fox 2. Splash. Bra splash. Snyggt, snyggt. Annika kom den till F1 eller så den till F5. Det kom den till F1 så vitt jag vet. Shuro återvänder till Libertad. Kvitteras, så visste jag också det. Ja, Ghost återvänder också till Libertad för rearm och review.
Vad ligger den bränslestatus på? För tiden ligger jag på fuse här. Jag har 200 kvar. 500 liter kvar. Jag har rätt så lugn fuel för tillfället, så jag ligger i bana bara. Ginger Scary måste tyvärr strax lämna området, så vi kan inte hålla någon mer jaktskydd åt er här. Vi har väldigt lågt med soppa, men är ni på väg in och anfalla målet här strax, eller? Varna alla vid Libertad för att sidvinden är horribel. Det är riktigt jävla illa. Hur går det, Shooter? Jo då, det kunde gå bättre, men... Okej. Du kan påbörja landning. Jag ska försöka att inte vara på banan när du kommer ner. Sweet, ja. Då tar jag lång final från en till för andra öarna. Shooter har aningar problem med landningsställ, men håller på att taxa av banan just nu. Kvittios. Kommer du akter ifrån så kan du nog fälla dem när du passerar in över båten precis. Ja, det var ju det som var tanken. T-Nani, confirmed kill. Bra jobbat, Kippy. Har ni bränsle kan ni ju jobba er västerut och se om ni hittar någon liten mindre tanker att tänka. Jag antar att circuit bomber räcker till det.